Joel, ni sitter och kollar på matchen från igår en gång till. Hur ser du på matchen sen med lite distans? Det finns mycket bra perioderna i matchen och jag har sett bara det där första halvlek, men vi hade typ bara en dålig 5 minuter sen Häcken gjorde 1-0, så det var ganska dyrt, men annars tycker jag att vi spelar bra och vi måste bara försöka i framtiden att att hålla det där bra passningsspel och tempo hela tiden, så att motståndarna kan inte göra det vad Häcken gjorde just. Hur viktigt var det att ni spelade bra fotboll? Nå, jätteviktigt tycker jag att där på den här matchen kan vi ta med oss mycket bra också, men förstås var det synd resultatet var dåligt, men det sättet som vi spelade, så det kan vi vara inte nöjd, men det såg ut att vi är på rätt väg i alla fall. Var det någon skillnad nu på att göra riktig debut i Djurgården? Jag kände det en dag före matchen och var det ju annorlunda lite. Lite mer spännande, men jättekul var det också att göra debut i Allsvenskan. Det var jättekul och att det var bara synd att vi förlorade. Att annars var det jättekul. Om du ska sätta betyg på din egen insats, 1-5, där 5 är det bästa, vad skulle du vilja ge dig själv för betyg? Kanske jag skulle ge en 3, för att det var, tycker att det, jag kunde, eller jag ville göra mer, men inte var det en dålig debut. Att just sådär, ganska okej.